Dat zit gewoon pelikanen, hè? Er is een koning. Ah. En nog wat op de arm, Yeah.
Ma ti muovi tanto di perché non vedi? Ma ti muovi tanto di perché non vedi? Zakat za.
halen. Ja, det dricks ju bort. Du har som delat frågan, ne? Ja. Ja? Exakt. Ja, men det är aldrig mera frågan för gissen, ne? Det är ju då. Men nu tänker jag inte på det. Det är inte att det är så här som det är. Så, det är massa grejer som är grejer. Det är inte så här som det är. Ja, det är ju så. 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 Det är